Vad är slush puppy? Det är väl en kinesisk förrätt. En sötsliskig dryck till större delen av bestående av finhackad is. Vad ser vi här? Ah, Måns Möller. Det där är Ötzi, ismannen. Alltså Ös. Nej, det är Ös. Det är inte Mosse, det är Ös. Ötzi. Ötzi. Ötzi Nujen. Nej, det är Ötzi. Ismannen. Så är det. I Fos 2 är Olofs liv i fara när... När Skandiamannen kommer ut runt hörnet där från tunnelgatan. När Elsas magi försvinner. Vad händer när du är ute i 60 grader minus utan kläder? Ja, alltså den stora frågan är väl egentligen vad fan som har hänt innan. Sant. Cellerna dör omedelbart och då blir det rätta svaret. Om du beställer whiskey on the rocks betyder det att du vill ha... Ledigt imorgon. Ja, och whiskey med is, men du får inte allt rätt. Fortsätt talesättet, det som göms i snö... Kan inte vittna. Kommer upp i tö. Vad är på väg när du hör det här? Du. Ah, okay.